Bestäm rutningen för den linjen som går genom de här två punkterna. Jag har tidigare skrivit att lutning k-värdet är ju då delta y genom delta x. Så jag kan skriva på det här sättet y2 minus y1 genom x2 minus x1. Så det jag gör då är att jag skriver här då min lutning k är lika med kvoten av y2 minus y1 x2 minus x1 lika med. Och så sen sätter jag in mina värden. Men före jag gör det så bestämmer jag vilken av de här två som är punkt 1 och vilken som är punkt 2. Jag kan skriva att det där är punkten 1. Så. Och det där är punkten 2. Sådär. Och det spelar ingen roll vilken som är 1 eller 2. Utan det är bara för att jag ska kunna särskilja dem åt. Så då ska jag ha y-värdet i punkten 2. Och y-värdet i punkten 2, det är en 2. Sedan ska jag subtrahera y-värdet i punkten 1. Och y-värdet i punkten 1 är minus 5. Så att då ska jag subtrahera det. Så då blir det parentes minus 5. Sådär. Så jag får inte glömma bort det där minustecknet. Bara för att det står ett minustecken där. Utan jag måste ta med det. Sedan har jag x2. Då går jag tillbaka så är x2 det är 4. Subtraherat med x1 som är minus 3. Så blir det minus 3 där också. Sådär. Och det här då blir 4 minus minus 5. Nej, förlåt, 2 minus minus 5. 2 minus minus 5. 2 minus minus 5, det är detsamma som 2 plus 5. Och 4 minus minus 3, det är detsamma som 4 plus 3. Det där är 7. Och det där är 7. Så det där är lika med 1. Så svar. K-värdet är lika med 1.